det är ju väldigt bra och kul att ni ska fara till Uganda. Det är ju en spännande ort och där har vi många nya kontakter ute i djunglarna där och bland gorillorna och vulkanerna och allt sånt där konstigt som finns där. Så att lyckan ska er tur dit. Jag hoppas att också där finns någon liten prinsesstårta ni kan få. Här har vi också motsvarande. Ja.